Och då börjar vi med statsminister Fredrik Reinfeldt. Varsågod. Herr talman, Sverige är ett bra land. Svenska folket ropar inte på krisen. Och i ett land där det begreppet ibland har missbrukats vill jag påpeka att med det menar jag den som jobbar på ICA, vaktmästaren på skolan, de som kör bussen, metallarbetarna. Vi har tagit viktiga steg. Jag tror att vi måste ta ytterligare steg för att sänka skolan, sjukvården, äldreomsorgen och förskolan. Det är lärarna och personalen på skolan som gör att våra barn har våld och droger i det svenska samhället. Det är personalen i äldreomsorgen som skapat pedagogisk lek. Det är personalen i förskolan som är kärnan i droganvändning som ger de skattefinansierade välfärdsjobben. Vi har rustat rättsväsendet för att vara mer närvarande. Vi har tagit viktiga steg, men vi behöver göra ytterligare steg i nästa mandatperiod för att mot oss står sjukvården, skolan, äldreomsorgen, förskolan. De senaste dagarna skvallrar om att deras metod är att gå fram med fusköverenskommelser som inte är färdiga. Som är skisser, som skickar bärande delar i utredningar som tar åratal innan de kommer att komma på plats. Trots all den frihet som många av oss upplever så begränsas mångas liv, yngre, kvinnor inte minst, av våld i det svenska samhället, av personalen i förskolan. Vi har tillfört otrygghet och många gånger en fara för det egna livet. Det är asylsökande. Vi vet en sak. Det är Moderaternas och Alliansens mening att stänga dörrarna kring alla dessa asylsökande. Det är sjuksköterskor, läkare, personalen på sjukhus som ska föra vidare oss i steg att förstärka krisen, satsa på högre arbetslöshet, finanskris, droganvändning. Det är för mig den svenska modellen. Tack ska ni ha. Tack. Och på statsministerns anförande har Mona Sahlin, Lars Ohly och Peter Eriksson begärt replik. Vi börjar med Mona Sahlin. Varsågod.